Hej. Ja, den där masten där framme i alla fall, det var vi till. Masten där framme, till höger. Ja. Rök här emellan. Efter henne där ser det som stiger. Här. Visst fan har vi åkt här någon? Hej. Vad tror du om det här? För det är ju någon mast. Ja, exakt. Dit vill jag. För masten var här. Och vi körde förbi så. Ja, okej. Men man kan stanna vägen så att det är med. Gött. Ja, exakt. Jag har ju det här. Ja, precis. Vi ser om det är här. Ibland är det ju frågan. Ja, så är det. Det är så jävla mycket stiger på den här ön alltså. Det är någon som kallar ön. Här. Är det här flaggorna som mamma din satt upp? Det är nice ut.
liksom jag glider ut i skogen. Jag hittar den, till slut. Asch. Det tror jag. Det här lockar åt nedför. Tjockluck. Här var du. Ja. Visst var det här du var på logdans? Tom. Det kommer ju, ja, du ska dyka. Du sa att du skulle göra så. Hur klarar du det här då? Faktiskt. Jag gör ett dyk ändå, det blir något i alla fall. Jag har inte hållit på länge med det här, så... Det här var ändå nice att vara nere. Exakt. Ja, fan, jag går inte så ut på det här, så snuskigt var det. Men du, ska du ha med den där? För det kan jag säga, det där är inte bra om jag fastnar i bakräcken. Helvete. Jag bara får. Jag gillar det. Fan vad gött! Ja, det kan det vara.
smörda. Fuska lite. Kom igen där. Läskigt. Fara är hård i den här det. Barn. Jag körde lite omväg, var så brakigt tyckte jag. Oj. Det var brakigt då. Nej, det där såg inte roligt. Ja, men man kanske följer de jävla flaggorna. Ja, exakt. Kanske. Fan, gör det. Jaha, den kom hit sen bara. Vi kör rakt fram. Det känns inte som vi gjorde det. Jag kommer att vi gjorde det sist. Ja, jag var faktiskt. Första gången jag känner igen någonting.
Nej. Du fick du ser sån där spillning som du hade önskat. Det där var lite jobbigt. Vi är glad i hågen.